Butiken har nu funnits i 2 år. Vi har etablerat den och gjort den väldigt känd. Vi säljer för 300 000 per år. Vi har byggt upp rutiner för att ta emot för att ha ett kundregister, för bemanning och för att ha lite koll på vad det är för produkt vi har. För man behöver kunna lite grann när kunder kommer in. Men nu står vi inför ett nytt utvecklingssteg. Och nu handlar det om att gå från 300 000 upp till 1 000 000 kronor istället i försäljning. Så att vi kan etablera oss som en vanlig butik ute på Storgatan. Just nu så håller vi på att sätta upp en e-butik där vi vill sälja produkter på nätet. Vi tittar på import för att vi vill ta en roll som grossister och köpa in produkter och sälja till andra hjälpmedelsbutiker. Vi tittar på att ta in helt nya produktkategorier, till exempel elvespor och fotvårdsprodukter. Och andra lite mer designade och färgglada produkter. Så att vi är ett gäng som arbetar med det här. Vi är 2, 3, 4 personer som kör aktivt. Både med de interna rutinerna och det externa ut mot kunderna. Så att vi har tagit ett rejält utvecklingssteg mot 1 000 000 kronor per år.